Du har lett ditt första kommunstyrelsesammanträde. Ja. Hur går det? Lite spänt var det nog alltid. Men jag har ju fått god hjälp av omgivningen. Och det är ju så att ärendena, de har ju varit på väg ett tag, så att jag är ju inläst på ärendena. Så att det har gått bra. Och du har suttit som ersättare tidigare? Ersättare i kommunstyrelsen. Men sen har jag ju fått sitta... Jag får sitta alltså på observationsplats i arbetsutskottet innan jag nu blev vald. Va? Så därför så har jag kunnat följa ärendena ändå. Okay. Ja. Och inga konstigheter under mötet? Det funkar som det skulle? Ja, det var väl ändå vissa osäkerheter kanske. Men det gick bra. Jag vet ju att en av dina företrädare, Elsie Ekblom, hade bekymmer här uppe. Med att det var väldigt grabbigt. Hon hade lite svårt att komma igenom det, berättade hon många gånger. Vad tror du själv? Alltså jag har inte upplevt det alls. Och jag vet inte riktigt, antagligen är det mest för att tiderna har ändrats. Det är ju ändå nu kanske... Ja, det är väl... Vad kan det vara? Hur länge sedan är det, Else? Det är ju ändå 5-6 år sedan. Och det har väl skett en föryngring dels, och så har det ju blivit så att det är mer kvinnor som är i politiken. Så att alla är mer vana vid att det är... Kanske en skillnad på att jobba med Lennart Engström och med Ingmar Larsson. Ja, så kan det också vara. Jag vet ju ingenting om Ingmar, men jag vet ju om Lennart, och då är det inga problem att jobba med honom. Mm. Men du känner inte att du har några problem att nå fram som kvinna? Nej, definitivt. Du tog ju över de flesta av Hans Wallmarks uppdrag. Men han behöll de kommunala bolagen till exempel. Som ombud, ja. Är det inte viktiga uppdrag för ett kommunalråd? Jo, men jag räknar med väl att jag ska få dem så småningom. De går ju inte, bolagen går ju inte över mandattiderna, utan de går ju på bolagsstämme eller årsstämmetider. Så det har att göra med tidsprocesser över året. Okej, det är ingenting som ni har diskuterat sinsemellan, som det är någon konflikt? Nej. Det är ingen konflikt mellan mig och honom. Du har följt politiken förmodligen de senaste dagarna på riksplanet. Ja, det har jag gjort. Skattemoralsdiskussionerna. Vill du kommentera det helt allmänt? Ja, alltså jag tycker ju det är väldigt sorgligt att det har hänt. Om du tar det här med svart arbetskraft, för det är ju ändå två delar. Dels är det den svarta arbetskraften, och sen har du ju den här delen att man inte har betalt TV-licensen, som är en annan grej egentligen, så står jag inte för något av det. Jag tycker inte att det är försvarbart något utav det. Är det rimliga krav som ställs på politiker? Snövit nästan. Jag pratade just och satt med en grupp killar från tekniska kontoret nu när vi var nere och fika, så pratade vi just om de här sakerna. Och det är ju så att när man är politiker, så alltså det är klart att man måste tänka igenom vad står jag för, och man måste vara ärlig och uppriktig i sitt, för att man ska ju inte ha en massa bagage med sig. Men samtidigt så vet man ju inte riktigt, alltså det är ju ingen som går genom livet och inte har någon som helst ovän i något sammanhang, eller någon som, alltså det finns ju någon konflikt med någon till exempel. Så det är svårt att säga om man egentligen vet om man är tillräckligt, har för sitt liv tillräckligt korrekt för att kunna vara politiker. Men jag tycker nog att en politiker ska vara en företrädare som också står för samhällets huvudsakliga norm, det tycker jag. Mm. Och det innebär liksom att man håller sig till lagar och regler, och både vad det gäller skatter och vad det gäller sådana här saker som TV-licenser och så. Att, jag menar, har man ett beslut, oavsett om man tycker att man vill stå för det egentligen, så har man ett majoritetsbeslut på att det ska finnas den här licensen, ja, då ska man betala den. Det gäller byggnadstillstånd. Men om man tittar på skattemoral helt allmänt, att säga, känner du någon bilägare som inte någon gång har anlitat hantverkare utan att tala med oss? Alltså för det första så finns det ju en marknad som man säger att man går in i det fullständigt med ett avtal att man gör en svart, att man köper en svart tjänst. Och det känner jag ju i och för sig många som, inklusive mig själv, som mig veteligen inte har gjort det, va. Men sen har du det här att hur många gånger har vi inte
annat tjänster, både vad det gäller hantverkare och frisörer och annat, som där det i själva verket är svarta pengar eller lunchen eller vad man gör. Där det, alltså man är i svarta pengar fastän man vet inte om man nej, vill och inte ibland veta. Så kanske man, precis som du säger, kan detta, det här låter ju väldigt billigt va? Mm. Är det verkligen redovisat hela vägen in? Känner du att du själv har några lik i garderoben? Nej, jag har verkligen tänkt. Och den frågan får man ju när man kandiderar till att vara politiker. Så får man ju tänka efter det. Du har möjligen klippt dig svart, typ. Ja, precis. Alldeles säkert har jag gjort det någon gång.